Ton. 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 Skratt. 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 Runt. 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 Lejon. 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 Smutsig. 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 Träffa. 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 Hjälp. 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 Potatis. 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 Vänta. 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 Myra. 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 Dun. Dun. Skratt. Skratt. Runt. Runt. Lejon. Lejon. Smutsig. Smutsig. Träffa. Träffa. Hjälp. Hjälp. Potatis. Potatis. Vänta. Vänta. Myra. Myra. Molning. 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 Förlåt. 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 Stor. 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 Klassrum. Klassrum. Klassrum.
Klassrum. Kök. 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 Bra. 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 Öppna. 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 Så. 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 Lära. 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 Fot. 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 Målning. Målning. Förlåt. Förlåt. Stor. Stor. Klassrum. Klassrum. Kök. Kök. Bra. Bra. Öppna. Öppna. Så. Så. Lära. Lära. Fot. Fot. Sax. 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 Dotter. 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 Låna. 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 Håll. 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 Stark. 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 Igen. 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 Skicka. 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 Våt. Våt.
Våt. Våt. Bok. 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 Äta. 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 Sax. Sax. Dotter. Dotter. Låna. Låna. Håll. Håll. Stark. Stark. Igen. Igen. Skicka. Skicka. Våt. Våt. Bok. Bok. Äta. Äta. Baseball. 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 Sjuksköterska. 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 Simma. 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 Dörr. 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 Gul. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Penna. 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 Lim. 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 Döda. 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 Passera. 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 Baseball. Baseball. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Simma.
Simma. Dörr. Dörr. Gul. Gul. Ha kvar. Ha kvar. Penna. Penna. Lim. Lim. Döda. Döda. Passera. Passera. Aldrig. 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 Steka. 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 Vilja. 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 Bröd. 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 Öga. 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 Orm. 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 Lärare. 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 Hungrig. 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 Byta. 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 Snabbt. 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 Aldrig. Aldrig. Steka. Steka. Vilja. Vilja. Bröd. Bröd. Öga. Öga. Orm. Orm. Lärare. Lärare. Hungrig. Hungrig. Byta. Byta. Snabbt. Snabbt.
Säga. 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 Framtills. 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 Fröken. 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 Nötkött. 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 Groda. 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 Ung. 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 Väder. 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 Dyr. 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 Kanske. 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 Hoppas. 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 Säga. Säga. Framtills. Framtills. Fröken. Fröken. Nötkött. Nötkött. Groda. Groda. Ung. Ung. Väder. Väder. Dyr. Dyr. Kanske. Kanske. Hoppas. Hoppas. Dröm. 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 Tacka. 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 Gå. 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 Middag. Middag. Middag.
Middag. Köpa. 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 Strumpor. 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 Rör. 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 Springa. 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 Sova. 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 Ut. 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 Dröm. Dröm. Tacka. Tacka. Gå. Gå. Middag. Middag. Köpa. Köpa. Strumpor. Strumpor. Rör. Rör. Springa. Springa. Sova. Sova. Ut. Ut. Familj. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Uppsättning. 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 Djur. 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 Växla. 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 Blåsa. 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 På. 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 Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Ha sönder. Tillsammans. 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 Känna. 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 Familj. Familj. Kolla på. Kolla på. Uppsättning. Uppsättning. Djur. Djur. Växla. Växla. Blåsa. Blåsa. På. På. Ha sönder. Ha sönder. Tillsammans. Tillsammans. Känna. Känna. Låg. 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 Dra. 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 Läsa. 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 Volleyboll. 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 Stövlar. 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 Röd. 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 Mormor. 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 Växa. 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 Besök. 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 Avsluta. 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 Låg. Låg. Dra. Dra. Läsa.
Läsa. Volleyboll. Volleyboll. Stövlar. Stövlar. Röd. Röd. Mormor. Mormor. Växa. Växa. Besök. Besök. Avsluta. Avsluta. Ensam. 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 Kontrollera. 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 Får. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Små. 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 Kort. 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 Bära. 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 Lyssna. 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 Hitta. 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 Svag. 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 Ensam. Ensam. Kontrollera. Kontrollera. Får. Får. Njut av. Njut av. Små. Små. Kort. Kort. Bära. Bära. Lyssna. Lyssna. Hitta. Hitta. Svag. Svag.
skön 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 frånvarande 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 bröst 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig fattig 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 caps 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 Yeah. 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 Stol. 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 Måla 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 gruta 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 skön skön frånvarande frånvarande bröst bröst skaffa sig skaffa sig fattig fattig caps caps yeah yeah stol stol måla måla gruta gruta frukost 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 gammal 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 anteckningsbok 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 gråta gråta gråta
gråta, skära, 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 rena, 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 anlända, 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 start, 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 stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, stanna kvar, ljuv, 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 frukost, frukost, gammal, gammal, anteckningsbok, anteckningsbok, gråta, gråta, skära, skära, rena, rena, anlända, anlända, start, start, stanna kvar, stanna kvar, ljuv, ljuv, tumme, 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 post, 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 ful, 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 sylt, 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 näsa, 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 leende, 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 armbåge, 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 brorsan, brorsan,
Brorsan. Brorsan. Kall. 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 Valp. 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 Tumme. Tumme. Post. Post. Ful. Ful. Sylt. Sylt. Näsa. Näsa. Leende. Leende. Armbåge. Armbåge. Brorsan. Brorsan. Kall. Kall. Valp. Valp. Sluta. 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 Golv. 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 Tjock. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Kläder. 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 Räkna. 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 Tillbaka. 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 Ansikte. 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 Svart. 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 Grå. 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 Sluta. Sluta. Golv. Golv. Tjock.
Tjock. Använda sig av. Använda sig av. Kläder. Kläder. Räkna. Räkna. Tillbaka. Tillbaka. Ansikte. Ansikte. Svart. Svart. Grå. Grå. Rik. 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 Tala. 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 Sväng. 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 Bakåt. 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 Kyckling. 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 Tå. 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 Värma. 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 Beröm. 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 Vår. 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 Promenad. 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 Rik. Rik. Tala. Tala. Sväng. Sväng. Bakåt. Bakåt. Kyckling. Kyckling. Tå. Tå. Värma. Värma. Beröm. Beröm. Vår. Vår. Promenad. Promenad.
Sjuk. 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 Hård. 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 Tidigt. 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 Höger. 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 Billig. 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 Mellan. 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 Efter. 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 Skrivbord. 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 Kniv. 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 Hund. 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 Sjuk. Sjuk. Hård. Hård. Tidigt. Tidigt. Höger. Höger. Billig. Billig. Mellan. Mellan. Efter. Efter. Skrivbord. Skrivbord. Kniv. Kniv. Hund. Hund. Stänga. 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 Tvätta. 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 Av. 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 Fotboll. Fotboll. Fotboll.
Fotboll. Lycklig. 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 Anka. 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 Både. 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 Häst. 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 Stå. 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 Gaffel. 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 Stänga. Stänga. Tvätta. Tvätta. Av. Av. Fotboll. Fotboll. Lycklig. Lycklig. Anka. Anka. Både. Både. Häst. Häst. Stå. Stå. Gaffel. Gaffel. Bära. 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 Studie. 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 Hoppa. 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 Björn. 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 Dansa. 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 Katt. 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 Get. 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 Innan. Innan.
Innan. Innan. Vatten. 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 Fläsk. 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 Bära. Bära. Studie. Studie. Hoppa. Hoppa. Björn. Björn. Dansa. Dansa. Katt. Katt. Get. Get. Innan. Innan. Vatten. Vatten. Fläsk. Fläsk. Varm. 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 Go. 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 Baka. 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 Svår. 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 När. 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 Öra. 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 Suddgummi. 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 Nacke. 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 Arm. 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 Skrika. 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 Varm. Varm. Go. Go. Baka.
Baka. Svår. Svår. När. När. Öra. Öra. Suddgummi. Suddgummi. Nacke. Nacke. Arm. Arm. Skrika. Skrika. Flyga. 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 Tå. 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 Peppar. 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 Delfin. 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 Brun. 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 Söt. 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 Polis. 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 Mus. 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 Ringa. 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 Mycket. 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 Flyga. Flyga. Tå. Tå. Peppar. Peppar. Delfin. Delfin. Brun. Brun. Söt. Söt. Polis. Polis. Mus. Mus. Ringa. Ringa. Mycket. Mycket.
Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Punkt. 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 Torr. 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 Arbete. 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 Klocka. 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 Lila. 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 Sälja. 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 Flytta. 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 Salt. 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 Klocka. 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 Tvärs över. Tvärs över. Punkt. Punkt. Torr. Torr. Arbete. Arbete. Klocka. Klocka. Lila. Lila. Sälja. Sälja. Flytta. Flytta. Salt. Salt. Klocka. Klocka. Kjol. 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 Grön. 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 Väska. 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 Farfar. Farfar. Farfar.
Farfar. Byxor. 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 Slips. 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 Farbror. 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 Godis. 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 Ner. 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 Falla. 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 Kjol. Kjol. Grön. Grön. Väska. Väska. Farfar. Farfar. Byxor. Byxor. Slips. Slips. Farbror. Farbror. Godis. Godis. Ner. Ner. Falla. Falla. Socker. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Cykel. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Nu. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Spela. Spela.
Spela. Spela. Hög. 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 Börja. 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 Socker. Socker. Koka upp. Koka upp. Cykel. Cykel. Lära sig. Lära sig. Nu. Nu. Tycka om. Tycka om. Ring upp. Ring upp. Spela. Spela. Hög. Hög. Börja. Börja. Skjorta. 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 Skriva. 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 Se. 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 Kärlek. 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 Hatt. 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 Bra. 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 Jobb. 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 Mage. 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 Behöver. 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 Ris. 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 Skjorta. Skjorta. Skriva. Skriva. Se.
Se. Kärlek. Kärlek. Hatt. Hatt. Bra. Bra. Jobb. Jobb. Mage. Mage. Behöver. Behöver. Ris. Ris. Kanin. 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 Göra. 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 Komma. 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 Ganska. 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 Kropp. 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 Ben. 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 Ursäkt. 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 Tand. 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 Hacka. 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 Inbjudan. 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 Kanin. Kanin. Göra. Göra. Komma. Komma. Ganska. Ganska. Kropp. Kropp. Ben. Ben. Ursäkt. Ursäkt. Tand. Tand. Hacka. Hacka. Inbjudan. Inbjudan.
Hata. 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 Fylla. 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 Mun. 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 Känsla. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Dålig. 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 Ha. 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 Säker. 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 Färg. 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 Vegetabiliska. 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 Hata. Hata. Fylla. Fylla. Mun. Mun. Känsla. Känsla. Ha på sig. Ha på sig. Dålig. Dålig. Ha. Ha. Säker. Säker. Färg. Färg. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Gris. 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 Bakom. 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 I. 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 Närvarande. Närvarande. Närvarande.
Närvarande. Räv. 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 Oroa. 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 Sitta. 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 Blomma. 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 Sätta. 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 Förstå. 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 Gris. Gris. Bakom. Bakom. I. I. Närvarande. Närvarande. Räv. Räv. Oroa. Oroa. Sitta. Sitta. Blomma. Blomma. Sätta. Sätta. Förstå. Förstå. Mat. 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 Betala. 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 Tandläkare. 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 Lång. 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 Leva. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Tärningar. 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 Moster. Moster.
Moster. Moster. Ledsen. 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 Tryck. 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 Mat. Mat. Betala. Betala. Tandläkare. Tandläkare. Lång. Lång. Leva. Leva. Känna till. Känna till. Tärningar. Tärningar. Moster. Moster. Ledsen. Ledsen. Tryck. Tryck. Läkare. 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 Fisk. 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 Dryck. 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 Sjunga. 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 Vän. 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 Borsta. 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 Blåsigt. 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 Studerande. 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 Fånga. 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 Tallrik. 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 Läkare. Läkare. Fisk. Fisk. Dryck.
dryck, sjunga, sjunga, vän, vän, borsta, borsta. Blåsigt. Blåsigt. Studerande. Studerande. Fånga. Fånga. Tallrik. Tallrik. Alltid. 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 Lätt. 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 Häftigt. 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 Knä. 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 Linjal. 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 Axel. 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 Blå. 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 Ägg. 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 Smörgås. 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 Jacka. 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 Alltid. Alltid. Lätt. Lätt. Häftigt. Häftigt. Knä. Knä. Linjal. Linjal. Axel. Axel. Blå. Blå. Ägg. Ägg. Smörgås. Smörgås. Jacka. Jacka.
mor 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 prova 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 lektion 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 mjölk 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 elefant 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 sur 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 kör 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 kock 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 snabb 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 långsam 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 mor mor prova prova lektion lektion mjölk mjölk elefant elefant sur sur kör kör kock kock snabb snabb långsam långsam följ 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 fråga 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 resten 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 tror tror tror
Tror. Arg. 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 Dö. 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 Runda. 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 Törstig. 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 Trevlig. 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 Prata. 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 Följ. Följ. Fråga. Fråga. Resten. Resten. Tror. Tror. Arg. Arg. Dö. Dö. Runda. Runda. Törstig. Törstig. Trevlig. Trevlig. Prata. Prata.